En av de tråkigaste sakerna man kan göra det här med är ju att vika tvätt. På CTEK i Tokyo så finns givetvis en lösning på det här problemet. Det heter Laundroid och kommer från det japanska företaget Seven Dreamers. Den här produkten visades upp bland annat på CES-mässan, så den är inte superny men finns fortfarande ute på marknaden. Kommer 2017 och 2020 är det sagt att den möjligtvis ska även integreras i hemmen. Kort förklarat så är det här en slags robotstation utrustad med artificiell intelligens där du lägger ner din skrynkla tvätt i en låda. Så känner den här roboten av, till exempel om det är en t-shirt, en skjorta, ett par byxor, och viker upp där åt det så du bara kan liksom plocka upp det och lägga det i garderoben eller vad du nu förvarar dina kläder. Tanken med det här är att det ska bli någon slags helhetslösning tillsammans med andra tillverkare av tvättmaskiner och torktumlare, så att du, ja, den här sköter hela processen och att du lägger in din smutstvätt, så tvättar den, torkar och viker upp den. Mycket behändigt för alla oss som inte tycker det är superkul att tvätta.